Hallå, hallå, hallå! Idag så ska jag visa er faktiskt hur man kommer till den här sidan. När man kan Nej. Du vill inte hjälpa mig alltså? Nej, strunt i det då. Men i alla fall en sida där man kan ladda ner till exempel de här barnkläderna eller de här klänningarna. Det ser ut så här på min sida. Jag bara... Titta på den där bilden istället. Så det du skriver in är, alltså gud, jag har dåligt fokus på den här, vet du. Hallå? Pilen? Är det du? Bra. Du ser... Dit ska du skriva. Där. Så kommer du in till den här sidan. Och då, jag ska visa dig hur man gör för att ladda ner något. Ja, vänta. Nu ska vi se här. Om du vill till exempel ladda ner... Vi säger vi vill ladda ner ett hår. Dun, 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 dun. Nej, jag skämtar. Okej, du vill ladda ner ett hår. Då går du upp hit. Och alltså, nu är det soligt och jag ser inte vad jag håller på med. Till den här. Och bara håller inne på den. Alltså, du behöver inte göra någonting, inte trycka eller så. Och välj vilket Sims du vill ladda ner till. Och jag använder ju Sims 4. Och så säger vi att vi vill ha hår. Då trycker du på den ikonen. Så laddar det. Jag är ju inte så här första gången. Jag har ju laddat ner lite grejer nu. I alla fall, då kommer det upp en massa hår här. Vi säger att jag vill ha... Det här håret. Nej, vi säger att jag vill ha det där håret. Så, nu check. Ska vi se. Okej, det här håret. För att då ladda ner det här. Och det är helt gratis också att komma in på den här sidan. Ingenting kostar på den här sidan. Det du gör då, det är att trycka på den här lilla knappen. Download. Så får du vänta i 10 sekunder. Ifall du är WIP så kan du vänta. Då behöver du inte vänta, utan då behöver du betala så många dollar i månaden. Ja. Men då när jag har laddat ner. Nu står det så här. Thanks for your downloading. Ja. Och då kommer det upp så här en ikon för mig. Kommer det upp så här. Så här kommer det upp. Då gör jag så. Så. Och då kommer det upp en ikon där för mig. Och det så, då ser man här att jag, det här är alla som jag laddade ner. Så jag har faktiskt laddat ner en hel del. Så då, jag skriver bara, vad ska vi skriva för någonting? Ja. Så där. Nu har jag skrivit namnet och så. Men så gör i alla fall jag när jag ska ladda ner saker till Sims. Jag lärde mig det här faktiskt idag. Så, ja. Jag tänkte också visa er lite vad jag har... För saker som jag laddar ner härifrån. Ja, ett tips bara. När du ska ta ut dig från den här sidan. Alltså nu ser man ju inte ens musen. Hallå mus. Musen, bra. Här från den här sidan. Då behöver du faktiskt inte klicka på kryss där uppe. Utan du kan direkt gå ner till E1 och klicka på det. Smart va? Och så väntar du på att Sim ska börja och bla bla bla. Hallå i bakgrunden. Ja. Yeah. Ja, just ett tips. Tryck på shift för att spola förbi det där. Ja, nu har jag redan... Går det bra eller? Ja, och när man då kommer in så ser du hur många moddar jag har här. Och då ser vi att... Tada! Men då ska vi se, vi tar en tjej. Hallå? Ja. Men i alla fall, nu ska vi se här. Här har jag några hår som jag har laddat ner. Jag har ju andra hår här nere, fast de funkar inte av en anledning. Jag har faktiskt ingen aning varför de inte funkar. Tar du det där till exempel. Det brukar vara en klassiker. Alltså, titta på det. Jag gillar faktiskt det här håret. Kolla, om du jämför det med det här till exempel. Alltså, det ser liksom inte likadant ut, utan det ser mer... Alltså, ja. Ni fattar ju liksom. Ja. Men ja, hoppas ni gillar den här videon. Och glöm ej att... Alltså, nej. Glöm ej att klicka på tummen upp.
prenumerera där. Så ses vi i nästa video. Hej då, alla meloner!